väntat med. Tim gör Subway-rulle nu. Subway-rulle? Ja, Fragbite vill göra någonting... What? Men vadå, med Subway? Ja, Fragbite har ju någon grej med Subway. Är det så? Ja, så hade tydligen Nico gjort det förut. Ja. Men vadå, går man och gör en Subway-macka eller vadå? Nej, de sitter typ och snackar. Och så käkar de Subway. Alltså, så käkar de Subway. Jag kan ta vad som helst, men inga oliver liksom. Så kom han bort till mig bara, behöver man käka upp hela? Jag bara, nej, det står ingenstans i kontraktet. Behöver man käka upp hela? Jag var ju dunga redan, men man får inte allt. Jag bor i Åker, heter det, eller Åkerstyckebruk. Det är bara en liten skithåla. Sen så bredvid där, eller jag tror det är 8 kilometer bredvid, ligger Mariefred. Och Liggestall ligger i mitten av de två. Är du born and raised där eller? Ja. Inget roligt ställe. Hur många är det kan? Vad sa du? Hur många polare? Alltså 4000. Så du har typ 5 polare? Ja, alltså typ 3, 4, 5. Ja, 5. Det är schysst, det är inte så många födelsedagar att hålla koll på. Ja, det är den alltså. Det är den. Så alla man känner har flyttat också. Mm. Du har inga planer på att flytta eller? Ja, det händer väl snart. Ja, tror snart. Ja, då blir det Stockholm. Nice. Blir det? Ja, men det är med kontoret där så är det ju... Oh shit. Jävligt skönt. Ja. Hej! Hej! Anton! Vi gör så. Ja. Hej, Diana. Trevligt. Och kameraman är... Nej, det kommer bli nice där. Det är ganska lätta... Det är bara snack, bror. Ja. Det är bara snack om CS. Och vad bara... Det kommer bara vara galet tungt. Ja, tänk att vi sitter i TV. Det är typ den. Det är den viben. Jag såg när Ludde var här, alltså han var lite nervös. Alltså. Vem? Ludde. Ja, han var nervös. Ja, han, var nervös. Men han är också yngre och... Ja, men känner du honom privat? Ja. Eller? Ja. Vi delade rummet. Ja, vi har en stream igång i bakgrunden. Det är så pass. Det är jävlar, det ser riktigt på sig. Ja, det är väldigt seriöst. Satan i gatan. Så du kommer sitta där vid, du kommer sitta längst åt höger. Ja. Sen Sampe i mitten och jag åt vänster. Det är bra på sådana ute. Ja, så att vi vet hur det är. Och sen är det ju alltså, jag säger det är bara vanligt snack alltså. Ja. Det är verkligen, berätta om din karriär type of mode. Mm. Och sen, men sen går vi lite mer in på olika turneringar. Yeah. Och sen, ju mer du pratar, ju skönare blir det för mig faktiskt. Yeah. Så du bara köra. Ja, men då ska jag prata. Ja, det är bara köra. Jag tror det kommer bli skitnice. Och jag säger, jag tror verkligen det här kan vara lite mer, vem fan är Hampus? Mm. Alltså man vet ju bara Hampus från CS Sverige, men vem fan är Hampus? Du tar med ut efter den här poser. Så det är o, betonat på o. Ja, yeah. poser. Nice. Men hur var det, gick det DreamHack Open Call? Vi kom på brother, det gick ändå okej alltså. Vi kom fyra, tror jag. Ser vi till US igen? Ja, lower bracket final typ, tror jag. Heroic? Ja. De vann ju. De vann till och med. Ja, de vann över Vice Hemmer. Varsågod. Hej och varmt välkomna ska ni vara till säsongsavslutning av Pantamera med e-sporten Talkshow säsong 3. Det har varit en fantastisk säsong och jag uppskattar... Fan, varför gör jag? Egoist, narcissist. Vi uppskattar, det är vi är team här. Diva ni med, så jag säger, jag känner som Skavlan. Nu kör vi. Hej och varmt välkomna ska ni vara till säsongsavslutning... Hej och varmt välkomna ska ni vara till... Ta en gång till, alltså. Nu är det för mycket information i mitt huvud. I dagens avsnitt så ska vi få träffa... Vi tar det här en gång till. Vi tar det bara en sista, för jag gillade absolut inte den där. Alltså. I dagens avsnitt så ska vi få träffa ingen mindre än NIP sin game leader, Hampus Poser. Och prata lite om DreamHack Open Fall. Se honom möta mig i en 101 i CS. Och få en lite mer inblick i hans privatliv. Då har vi Pantamera med e-sporten Talkshow säsong 3D Hampus avsnitt. Och det är dags att spela CSGO. Här kommer klappa. 3, 2, 1. Okej, okay, då kör vi. Först i 10. Har ju, jag börjar ju alltid med att försvara mig själv utifall att det blir förlust. Mm. Jag har inte spelat det här spelet på 6 månader, men nu kör vi alltså. Det här blir jättebra. Vad hände? Jag vet inte, det är musen alltså. Jag tror jag spelar med Mouse Acceleration också, så det ska väl att säga. Jag ser dig, men jag kan inte träffa dig. På den här plankan, det går för starkt. Oh my god, alltså nej. Vänta.
Nej, det går inte att spraya. Om man hade tagit bort mitt nick och frågat rank, alltså ja, det är guld Nova. Det är bara tur det här. Men jag kommer inte ens upp. Det är tight. Välkommen till studion. Vad fan säger jag? När ska jag gå förresten? När han säger ditt namn. Nej, säger det. Hampus Pose. Pose! Okej. Är det bara att köra? Eller 3-2-1 är vi. Välkommen till studion, säsongens sista gäst, Hampus Poser! Welcome! Alltid kul att se er. För jag tänker ju på just Fnatic-matchen här. Hur går tankarna inför ett sånt derby? Alltså innan matchen, då är man väl alltså, lite halvnervös, men du är så jävligt taggad liksom. Och sen så när vi gjorde veton, då... När det var tre maps kvar, så var det Train, Vertigo och Mirage kvar. Och de, alla... Och båda vi är bra på Train och båda är bra på Mirage. Och jag tycker att de är sämst på Vertigo. Och vi är ändå okej på Vertigo. Och sen så, jag tog bort Train, så det var Mirage och Vertigo kvar. Och så tog det typ så här 5-6 minuter innan de skrev, och så skrev de minst Mirage. Och då såg jag bara Vertigo 3 igen, nice. Vi behöver bara vinna en match av de första två sidorna. Jag visste det då. Ja, du visste det. Ja, jag var helt säker. Vi kommer aldrig förlora mot dem. De är för gamla med att spela den kartan. No offense. Hur viktigt är det att vinna över Fnatic? Det känns som att det är verkligen ett derby där, alltså. Ja, men det är så sjukt viktigt. Alltså, det är mycket känslor liksom. Ja. Det är där med JV, liksom, vi ogillar väl lite varandra. Och sen Fluxa har vi hoppat på JVs tåg där och ogillar mig lite, tror jag. Ah, okay. Och sen så är jag jävligt bra kompis med Prolan liksom. Så det är ändå, det är mycket känslor liksom. Så det är nice. Ja, det är ändå, det är väl, Fnatic och Nip, det är väl ändå de två största lagen? Ja, så, ja exakt. Det är ju de enda lagen. Så. Ja, exakt. Så jag kan tänka mig att det är väl de man gärna vill vinna mot liksom. Precis. Säsongens sista bollkastning. Ja. Och det är ändå Hampus som du möter i sista momentet. Ja. 2-1, go! Din teknik är ju sämst. Oh, nej, nej. Oh, du säger inte mig. Missar så mycket. Nej. Yeah. Hampus, verkligen stort tack för att du var med. Tack för att du kom. Oerhört trevligt, verkligen. Det var den svåra delen, för det där var säsongsavslutning och ni skulle ha siffror med. Nu kan jag frilansa igen, så det blir bra. Innan igår, då ska vi köra... Boom. Det var den som var. Hej boys, trevligt att träffas alltså. Det var så bra. Lycka till med alltihopa. Vi ses på när fan det nu är. Ja. Boys, bra jobbat idag. Det är 26. Du kan den. 26 november är fucking last showdown. Ja, men då ses vi då. Yeah boys. All right. Kul att träffas. Ha det gott. Tja. Ha det bäst. Må bäst. Fy fan. Det var inte god alltså. Det är Hampus där. Ha det bra, man. Må bäst.